I dagens program ska vi besöka språkforskaren Inga-Lill som ska lära oss lite om det svenska språkets historia. Runt 150 efter Kristus togs runskriften i bruk. På de runstenar som finns kvar idag går det att utläsa ett språk, urnordiskan, även kallad nordgermanskan, och talades i hela Norden mellan 150 till 800 efter Kristus. Det finns ungefär 200 inristningar funna på en urnordiska. Dessa finns på stenar och berghällar. Det urnordiska alfabetet kallas för tarken och består av 24 tecken. Under 800- till 1000-talet så utvecklades så småningom helt nya språk. Egentligen var det bara olika dialekter av urnordiskan, men dessa var så olika och språkskillnaderna var så stora att det går att tala om helt nya språk. Den finska, samiska och estniska som talas idag har hjälpt oss att få fram en del av den kunskap som vi vet om urnordiskan. Dessa moderna språk innehåller relativt oförändrade låneord från tidiga nordiska språket. –1225 till 1526, det vill säga under medeltiden i Sverige, talades fornsvenska. Det var under den här tiden Sverige blev kristet. Och därför ersattes de nordiska runorna av latinska bokstäver. Men trots detta var det många människor som fortsatte att rista runor i trä och sten. Det fanns främst två grupper som använde sig av det nya skriftspråket. Den ena gruppen var kyrkans män som översatte religiösa texter från grekiska och latin. Den andra gruppen var kungens män som skrev ner lagtexter. De första texterna är faktiskt svenska lagtexter och den äldsta av dem är äldre västgötalagen som kom 1225. Tycker du svenska grammatiken är jobbig? Är fornsvenska språket något för dig? Det fanns nämligen inga regler för hur man skulle stava eller skriva, utan man skrev ungefär som man talade. Det bosatte sig även många tyska köpmän i Sverige under medeltiden. Och med dem kom ord så som köpa, pengar, betala, räkna, frukt. Under slutet av medeltiden förändrades svenska språket mycket. Gamla böjningar försvann och tyska låneord ersatte fornsvenska ord. Och här glider vår allas favoritkonung in, Gustav Vasa. Äldre nysvenska räknas ha börjat 1526 eftersom det var då Nya testamentet kom ut på svenska. Tack vare boktryckarkonsten kunde skrifter nu spridas på ett helt annat sätt än tidigare. Detta drog Gustav Vasa nytta av. Han översatte Bibeln till svenska 1541. Att Bibeln översattes var inte bara ur religiöst syfte, utan även politiskt. Gustav Vasa ville ena sitt rike kring ett gemensamt språk och passade då på att ta ut ord och böjningar ur språket som lät för danska. Inte kunde det fina svenska språket låta som de danska fiendernas språk inte. I Sverige arbetade många tyska tjänstemän även under denna epok. Och Martin Luther gav ut en bibelöversättning 1534 och Gustav Vasas bibel influerades starkt av denna. Detta ledde till ännu fler lånord från tyskan. Och det är bra att vi har dem, för utan dem hade jag inte kunnat beskriva Alicia. Främling, gift, häxa, gurgla. Och utan de tyska låneorden hade jag inte kunnat beskriva mig själv heller. Munter, fantastisk, ordentlig, förnäm. 1723 utkom för första gången tidskriften Den svenska Argus. Skriften införde en ny och mer vardaglig stil i det svenska språket. Gustav III grundade 1786 Svenska akademin, vars uppdrag var att bevara det svenska språkets renhet, höghet och
styrka. Under 1800-talet användes det svenska språket till mycket. Språket blev mer använt eftersom man använde det på svenska universitet och i svenska skolor. Till en följd blev språket enklare och svenskar hade lättare att förstå varandra. Sedan 70-talet har det pågått en utveckling mot ett allt mer informellt språk, både i tal och i skrift, med ökat bruk av vardagliga ord, slang, svordomar och dialekt. Direkt personligt tilltal har blivit mer normalt, alltså du ska göra si och så, istället för man ska göra. Tilltal med du och förnamn istället för ni, titel eller efternamn är också en del av det vardagliga svenska språket. Detta för att samhället har blivit mer jämlikt och man vill behandla varandra som liksinnade. Det informella språket har blivit större i takt med att de sociala medierna har vuxit fram. Där använder man sig ofta av förkortningar och skriver slarvigt. Vi börjar även att använda engelskan allt mer i vardagen, men de flesta orden försvenskar vi genom att ge dem en svensk stavning. Vissa som forskar inom detta menar att det svenska språket utvecklas för fort och menar att engelskan tar över språket. Och de tror också att det kommer komma en tid då morföräldrarna inte längre förstår sina barnbarn och att detta då kommer bero på att det engelska språket har tagit över svenskan. Oh my god mormor, du måste typ lyssna på den låten. Den är fett nice. Förlåt, vad sa du? Dialekt är en sorts språklig variation beroende på vart man kommer ifrån rent geografiskt. Och det talas endast av invånarna inom ett visst begränsat område. Dialekt kommer från grekiskans dialektos och översätts ungefär till sätt att tala. Det kan även finnas väldigt många variationer av samma sorts dialekt. Till exempel skånskan som kan låta väldigt olika beroende på var i Skåne man kommer ifrån. Men allt är ändå under samma benämning, skånska. Man kan tro att dialekter är en slags förvrängd svenska, men sanningen är att landsbygdens dialekter är äldre än riksspråket. Själva rikssvenskan växte faktiskt fram från det talspråk som användes vid hovet och ämbetsverket i Stockholm. I takt med att vi flyttar från städerna och utsätts för rikssvenskan mer och mer ifrån radio och tv så finns det en risk att dialekterna kommer dö ut. De kommer ju alltid finnas kvar, men kanske inte dock lika grova som de är i nuläget. Man kan säga att sociolekt är en social dialekt. Det påverkas alltså av det sociala umgänget. Om man har något. Man kanske pratar på ett speciellt sätt eller har ett annat ordböj när man pratar med en specifik social grupp. Till exempel kanske man pratar annorlunda med smålänningarna i sin klass än vad man gör med farmor och farfar. Det kan även beröra vissa samhällsklasser då till exempel extremt välbärgade har lite mer sofistikerade sätt att göra sig förstådda på. Skulle jag skamlöst dricka vin en helt vanlig onsdag? Ja, det skulle jag. Förortssvenska är också ett exempel på en sociolekt och det blir allt vanligare och vanligare. Talsättet kan användas av folk både med och utan invandrarbakgrund. Kronolekter är det specifika språkbruket inom en viss åldersgrupp och variationen är baserad på ålder eller generationen. Man kan säga att det är en tidsmässig motsvarighet till dialekt. Och det finns kronolekter i både små och stora perspektiv. Det kan innefatta alla 80-talister, men också skillnaden i språkbruk i en syskonskala. Ono kommer från grekiskan och betyder tid. Just den termen syftar på skillnaden mellan gamla och unga i språkbruk. Många tycker att ungdomarnas språk är slarvigt och vulgärt.
och ungdomarna tycker att gamlingarnas språk är alldeles för strikt. Ungdomar vill gärna hitta genvägar i språket så att de inte behöver säga så mycket, medan gamlingarna gärna ger detaljerade förklaringar och gillar att upprepa sig lite väl mycket. Kronolekter kan också bero på genus. Många tycker att män och kvinnor pratar på olika sätt. Män brukar alltid vara lite extra högljudda när de pratar. Till exempel nu när Majas pappa pratar i köket. Man hör ju inte ens hennes mamma. I framtiden kommer de nyare generationerna tycka att vi som är unga idag pratar konstigt. På samma sätt som vi tycker att dagens äldre pratar skumt. Och det var det vi hade att säga om svensk språkhistoria. Jag hoppas att ni lärde er något så jag inte behöver på mig den där medeltidsdräkten igen. Är äldre västgötalagen som kom 1225. Tack vare bukt. Det ser jättedumt ut. Landsbygdens... Vänta, nej förlåt. Jag kommer inte ihåg vad jag skulle säga. Det var... Ja okej, förlåt. Ja. Alldeles. Anna, du måste... Dialekt är en sorts språklig variation. Och sen minns jag inte mer för jag är trög. Det har blivit mer jämlikt om man vill att männen brukar vara lite, ja... Ja, det skulle jag vilja. Kunde skriften nu spridas på ett helt annat sätt än tidigare? Det beror på genus. Många... Mamma? Man kan tro att dialekter är en slags förvrängd svenska. Men sanningen är att jag inte kommer ihåg vad jag skulle säga. Förlåt, vad sa du?